God morgon och välkomna till en ny vlogg. Nu är det så att det är en fredag den 7 februari. Klockan är 08:25. Jag börjar 08:55. Så jag kommer typ inte hinna käka frukost, så jag får ta med mig. Men jag har klätt på mig kläder och sminkat mig och allting. Och idag händer det skitroliga saker. För att först ska jag till skolan. Och det är faktiskt en jättejobbig sak som händer i skolan. För att Saga, en av mina bästa vänner, hon lämnar oss i skolan idag och flyttar till Jämtland. Och det är skitjobbigt för mig. Och gud, jag börjar gråta när jag tänker på det. Det händer i alla fall. Och vi kommer behöva säga hej då till henne idag. Jag sminkar mig precis, människa. Men sen efter det så ska jag till Arlanda och flyga med Maja. Och vi ska fly i Stockholm. Vi ska till Umeå och träffa lite kompisar. Och imorgon blir det lite partaj. Kul och hej då. Så det är därför jag har min resväska packad här. Med lite fint och smått och gott. Men min outfit är i alla fall ett par jeans från Levi's. Jag kommer liksom åka med här, åka upp med de här till Umeå. Och det är typ minus 30. Nej, men typ 19. Här är typ under 4 och jag fryser ihjäl. Så jag tycker att det är väldigt smart av mig. Sen har jag då en tröja från typ Chiquelle, tror jag. Ja, Chiquelle. För ja, den är lite fluffig, tänkte jag. Lite varm eller något. Jag vet inte. Det är ingen snö här heller. Och Umeå vid det här laget är det typ 20 cm. Men jag bryr mig fan inte. Det kommer bli skitkul, alltså verkligen. Jag och Maja var ju där i december och det var så jävla roligt. Jag är i alla fall på väg till min bil, jag är sen. Ja, förstår mig. Jag skulle gå upp 07:30, men jag gick upp 08. Och ja, därför är jag sen nu då. Jag tog en mössa också. Jag kommer fan behöva en mössa där borta. Jag kommer fan frysa ihjäl. Jag tror att jag ska åka med det här. Ugg säger det bästa. Jag tänkte jag bara, ska jag ta mina nya regatorskor? Så bara, nej just det. Det är ju snö. Åh herregud, jag får inte se mig här. Sluta. Nu har vi matten. Vi har fått vår prov, men jag vågar inte vända på mitt ämne. Jag ska vänta på Jennifer. Och hon är här snart. Ah, jag slog i handen. Alltså jag kommer konstant prata hela dagen. Jag har bara satt mig så grät och precis när hon delade upp proven. Så hon trodde typ att det var för proven. Så nu kommer jag få så här ränder typ i mitt ansikte. Vi ska kolla vårt prov nu. Ja men läs på, jag fick det. Jag kan säga att jag är 99% på att jag får S. Nu ska jag ha. Jag blev fan godkänd. Jag fick D. Jag fick F så hårt, kolla på det här. Oj. En, två, tre, oj, jag bara, oj. Fyra grenar liksom. Oj. Hur fan kunde du bli godkänd och inte jag? Hur fan kunde jag få det? Ja, skolan går ju skitcase. Mental breakdown 2. Alltså, jag kommer typ behöva smitta om mig innan jag åker till Umeå. Vilket kommer vara jättestressigt redan, så ja. Kommer bli ännu mer stressigt. Och vi har någon jävla inlämning-grej som oss. Som ska vara inne för den här lektionen. Och vi är inte ens klara. Åh, oh, gud, jag ser ut som skit nu. Men då har jag börjat grina igen, så det får du inte göra. Okej, okay, så jag sa då till Saga nyss. Och jag bara, fan vad jobbigt det var. Jag tror att ni förstår vilken fin människa jag är. Åh, för fan vad ful jag kommer vara när jag åker dit. Jag har i alla fall slutat nu. Jag är på väg till min bil. Jag ska åka fort som fan hem. Måste hämta ut ett paket också. Och sen åker jag till flygplatsen. Någon gav mig en hälsning igår också. Love Smirre med ett R. Så John la till ett till. Så för er som inte fattar det, så ska Saga flytta från Stockholm till Jämtland. För att hon vill gå i skolan där. Alltså, åh, det är så jobbigt. Hon kommer ju tillbaka. Men det är fortfarande så jävla tufft bara att säga hej då till någon liksom, som man älskar så mycket. Jag kände ut ett paket så här och hon tror att jag är i huvudet. Men då får de tro det, känner jag. För att jag är ledsen. Och det är okej att vara ledsen. Eller mina fransar, de har liksom klippat ihop sig. Man bara, snyggt gumman. Jag vägrar hämta ut det här paketet. Jag ser fucking så här. Men jag vet inte om jag ska byta jacka eller om jag ska ha den här. För att jag vet inte, jag tycker inte det passar. Här är mina älsklingar. Hej baby. Titta. Ja. Men jag kommer ha på mig solglasögon. För jag. Ja. Mina ögon ser ut så här. De är liksom så här svullna typ. Jag kan typ inte se någonting. Alltså hundar är det finaste som finns. Kolla på det här. Ja. Det är så himla fint. Jag tar den här jackan. Det blir jättebra. Vi kör så. Och jag ska börja röra mig mot flygplatsen nu. Och man ska checka in egentligen 13:30 om 5 minuter. Och jag bor inte så nära flygplatsen för det är Arlanda. Vi bor närmare Bromma i så fall. Men vi har bokat SAS och de går från Arlanda. Så om man ska skjutsa mig så kommer jag ta det här som handbagage. Och jag har ingenting som liksom är vätskefyllt över 100 ml. Så det är lugnt. De kommer inte att behöva tömma något. Så gumman är redo. Då drar vi.
Jag har varit här stressad i mitt liv. När går vårt flyg? 2020. Ja, och boardingen började för 100 år sedan. Och den här måste liksom skannas och allting. Eller vad det är, den går igenom den här saken. Och det roliga var att jag kom hit. Mamma bara, får jag ta en bild? Jag bara, mamma, vår boarding har stängt. Och bara, en bild? Jag bara, åh. Vår boarding stängde om 10 minuter. Om en minut? Ja. Vi är på. Vi var de sista som fick gå på. De stod och väntade på oss. Ja, så att vi har en lampa ska komma och möta upp oss på flygplatsen. När vi landar. Touchdown! Yeah. Och här är vårt fina plan vi åkte med. Och ja, det är lite snö. Men inte så mycket som jag trodde. Det är inte så kallt än. Men ska det bli kul i helgen då? Ja. Yeah. Vi har mött upp Nampet. Tja! Och vi fick våra väskor, eller hennes väska. Jo. Och vi ska ta en buss nu va? Yes. Och vi är hungriga också, så vi får käka. Jag måste sminka om. Ska vi käka Max eller? Jag vet inte, vad vill ni? Nu ska vi käka Max. Och ja, vi har beställt lite mat här. Gott. Kolla de här jävla snögrejerna. Och vi har gått från en jävla buss i 100 år. Det är svinkallt. Och vi drar en jävla resväska, det går ju fan inte att dra typ. Men nu ska vi till Steffi. För det är där jag och Maja ska hålla hus. Hela helgen. De är i Umeå. De bilar upp för imorgon. För imorgon är en stor dag på, som vi har på agendan. Ja, det här är Mirabel. Och det här är Maja. Och det här är Nampet. Det här är Steffi. Det här är Saga. Yes, och det här är jag. Frågan alla ställer sig. Vad fan gör de i Umeå? Tjej, vad gör ni i Umeå? Vi träffar er under våra människor. Ja. Maja ska knulla. Mirabel ska också knulla. Alltså på riktigt, varför flyger de annars hit liksom? Och på agendan så har vi Midgårdsfest. För er stockholmare, alltså kulturamafest, alltså estetare. Men imorgon, då jävlar, då kommer det bli en slakthusfest. Vart är vi? Vi är på Coop i Umeå. Mm. Ja, det fattar de. Men här har vi gänget. Vi har köpt statusuppdatering. Jag vill ha dig i min Volvo 240. Så här kan en vanlig Umeå kväll ser ut. Natur pluggar. Så här kan ett förfest se ut. En dag innan. Vad gör de här egentligen? Jo, det är så att jag... Nampet och Rosa styr festival. Och vi ska köra en Brattby 2.0. Det som vet, det vet. Men senaste gången gick det inte så bra. Fältarna kom. Festen blev nerstängt. Vi hann festa. De reste hit för att festa i 4 timmar, vilket gick inte så ja, bra. Ja, det höll på i 1 timme typ. Ja. Så nu ska vi fucking ta igen. Okej, Maja, 3 snabba. Vad gör du här i Umeå egentligen? Jag är här för att träffa kompisar. För att ha det kul. Oj, vänta, nu dog min blixt. Okej, vadå kompisar? Finns det någon särskild kille du är intresserad av? Nej, sluta. Ingen som så där är Maja nog ljuger. Men vad får inte hända den här helgen? Oh, när man talar om trollen. Vad som inte får hända. Att fältarna kommer. Att fältarna kommer. Eller att någon skadar oss. För det hade varit. Det var fin. Typ att vi bryter fingrar. Ja. Okej, okay, så det blir en Brattby 2.0. Fast bättre utan fältare. Sorry alla fältare. Ja. Ta er röven. Vi fixar Donken Delivery, Deliverty, vad heter det? Vad tog du nappet? Jag är en hal här. Ja, jag tog chicken wings. Aha. Och cheeseburger. Ja. Mina hot wings, fy fan vad gott. Nu har vi dammat klart. Maja, helt inne i en djupsen. Bella, också inne i djupsen. Men vet du vad hon drömmer om? Det är en väldigt lång dag imorgon. Vänta, jag måste bara be till Gud. Imorgon ber vi till Gud att fältarna eller till polisen inte kommer till våran fucking gada. Så syns vi imorgon och godnatt för den delen. Så nu kanske ni i Stockholm sitter och bara, vad är fältarna? Ja. Det är sus. Och ni nästa så har det ingen fokus, men ser ni att alla sitter och städar? Fältarna kommer och fucking stänger ner alla fucking Umeås fester. Oj, kolla min buss. Men godnatt på riktigt nu, så syns vi imorgon och hoppas på att fältarna inte kommer imorgon. Godnatt.